Jag är väldigt flygintresserad i grund och botten och även tekniskt intresserad. Och då föll sig ganska naturligt att söka sig till den flygtekniska tjänsten. Och jag har aldrig ångrat mig. Det är det bästa jag har gjort. En utmaning som vi har, det är att lära oss allting på flygplanet. Det är otroligt många delar att läsa in sig på. Och ingen kan ju vara expert på allting, men man lär sig med tiden. Varje dag lär man sig något nytt och det tycker jag är väldigt roligt. Det är därför jag tycker det är kul att gå till jobbet varje dag. Det svåraste med mitt jobb är att alltid hålla fokus. När vi arbetar måste vi verkligen fokusera på att inte glömma någonting. Vi får inte missa några kontroller i vår checklista som vi har. Och det kan vara väldigt krävande ibland. Det roligaste med mitt jobb är de varierande arbetsuppgifterna. Det är allt från att vara inne i hangaren och skruva och göra service på flygplan till att stå ute på linjen, det vill säga där piloterna hoppar i flygplanet. Och där man då fyller på bränsle och ser till att allting är okej inför flygning. När jag som flygtekniker får uppgiften att lösa ut incidentberedskap så är det mitt ansvar att se till att det är rätt last, det är rätt mängd bränsle med mera så att planet står redo att lyfta. När sen larmet går och planet lyfter utan problem, då känner jag att jag gör skillnad. Den bästa känslan som inträffar på mitt jobb är när flygplanen rullar iväg ut på startbanan. Och man hör hur de drar på full gas, solen skiner och de flyger iväg och inget har gått fel. Det är en härlig känsla. Då har jag haft en riktigt bra dag på jobbet.